Fidu morgens och hjärtligt välkomna till sista avsnittet av Champagne nämnt. Julen närmar sig vid horisonten och Lucia-dagen är här. Men för att vi ska kunna tuta och köra igång så ska vi förstås välkomna in mannen som sörplar kokhet glögg fortare än törstiga slalomåkare tömmer ett stol på afterski. Och det är förstås kapten Svensk Finland. Välkommen. Tusen tack för en återigen strålande välkomst. Varsågod, you've earned it. Tyvärr har vi inte glögg, men man kan nog skapa stämning med skumpa också. Får det vara ett glas idag också? Ja, absolut. Jag har ingen alls att klaga då. Någon som vänligt bjuder. Hur är det, kapten Svensk Finland? Är du en stor fan av lussekatter? Lussekatter? Ja, no. Tidigare har jag älskat lussekatter. Men efter förra året hade det nog varit svårt. Ah, ja, vad hände där? Det är faktiskt inte så relevant, men Lucia och mig tråkade ut för en situation som fortfarande håller mig vaken om nätterna. Fortfarande? Mm. Shit! Men då tycker jag att vi kör genast och tittar vad det är som du talar om. Absolut. Det här var dagen som jag hade förberett mig på i flera månader. Det här var dagen som jag drömt om i flera år. Men jag kunde inte vara där. Om jag bara kunde vara där. Då skulle vi ha undvikit den här katastrofen. Sankta Lucia, ljusklara hägrid, sprid i vinterna, glans av din fägring, drömmar med vingens sus under oss i allt. Tänd dina vita ljus, Sankta Lucia, drömmar med vingens sus. Ja, ser ni vad jag menar? Med att förstå allting tar vi alltid från början. Det är helt galet. Kan vi bara vänta på att det här ska lösa sig? Kapten Svensk Finland, till tjänst. Hej, Lucias röst har försvunnit. Kan hjälpa oss? Lucia? Ja, vi har gett henne burarna av varmsaft, men ingenting hjälper. Hon påstår att den är stulen. Stulen? Intressant. No, det var lite det jag också kela. Att inte kan det stämma. Ett mysterie. Va? Oroa inte. Jag är på väg. Säg A. Thank you.
eftersom temperaturen i rummet är 23 grader och endast en lussekatt finns kvar, är det elementärt att den skyldiga finns kvar i rummet. Ni är alla misstänkta. Kommer och tralalala. Flaskor i ring. Dansa i kring. Dansa i kring. Granen står så grön och grann i sugan. Grannen står vid gran och frussar frugan. Tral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 
vet att jag är inte blind. Men var det verkligen du som sjöng med Lucias röst? Korrekt. Alltså vilken hel galen situation. Blir det intressant att höra vad vår expert har att säga om det här. Jegor, är du på linjen? Röster, statistik och pengar, Lucia. Var min lunch? Ah, fy helvete! Jegor, är du okej? Okej? Är jag okej? Titta på det här, alltså! Ni och den här jävla studion kräver det omöjliga. Konundrum efter konundrum ska den lösa omedelbart. Efter Lennys bortfall har ni lämnat institutionen hängande och underbemannad. Vi har inte ens lämnat rummet sedan programmet sa det. Lenny har inte ens fått någon begravning. Jag saknar min familj. Jag beklagar, Jegor. Jag är verkligen ledsen, men vi behöver faktiskt nu din oslagbara expertis en sista gång. Hur kan man ta en röst på det där sättet? Hur fungerar det? Jo, alltså... Ja, Torre, alltså. Vi har granskat det här från alla möjliga vinklar. För hitta ett sätt man kan tjäna en röst, men... Alltså, inte sedan 1906 då... Finland inledde allmän rösträtt, har det hänt här alltså? Ja, men före 1906 då, har röster stulits då? Och i såna fall, hur? Alltså, vi gick igenom såna här gamla Kalevala-texter som vi hittade på Ylens arkiv som gav implikationer på ett så här magiskt sätt på att stjäla röster, men som en man av vetenskap. Jag har med drabbkommunikation här alltså. Så, jag måste ju bara säga att det där måste ju bara vara humbug. Shit också. Jag tror bestämt att vi behöver extra ögon för att kolla in i det här mysteriet. Nu ska vi välkomna in Rosa. Hejsan, hejsan. Hej. Hallå. Superkiva att du kunde komma hit och jäsa oss med det här olösta mysteriet. Kul att vara här. Tack att jag får hjälpa till. Det var en riktig katastrof det här med Lucias röst alltså. Nå, säg inte annat. Alltså, nu ska jag vilja höra av kapten Svenskfinland. Varför sitter Rosa av alla tärnor och stjärngossar här? Sa du inte att alla är misstänkta? Ja, ser du. Jag förhörde alla tärnor och stjärngossar och det är ett som är säkert. Rosa är min chummis och är totalt oskyldig. Okej, jag förstår. Rosa, du har fått följa med den här katastrofen från början till slut. Vad är det som hände? Varför hade kaptenen Lucias röst och Lucia kapten Svenskfinlands röst? Ja, alltså det var ju synd det här med att flaskan, rösten var i flaskan och... Ja, det är irrelevant. Relevant var det att ta reda på vem som var skyldig för stölden av Lucias röst. Du har rätt. Det här är otroligt spännande. Alltså den första stulna rösten på över åtminstone 100 år. Alltså vem kan vara skyldig för sånt här? Ja, det är det vi ska ta reda på. Alla tillsammans. Här och nu. Är det sant? Gud vad spännande. Ja. Mm. Vitsi, jag känner mig nästan som en detektiv. Dags att ta reda på alla tillsammans. Vem är skyldig? Varför tog du Lucias röst? Inte var det jag. Vad gjorde du i morse? Jag klippte naglarna, borsta håret och sminka mig lite. Hur kan du vara med i Lucia-tagen när du helt klart har något emot Lucia? Vad menar du?
älskar Lucia. Alltså jag menar Lucia-dagen. Tänk om vi aldrig hittar rösten. Eller den skyldige. Tänk om inte vi hittar den skyldige. Alltså. Vi har faktiskt våra röster ännu kvar och vi borde börja öppna dem. Låt det öppet i mina öron. Alltså seriöst, tror du verkligen någon har gått och tagit ens röst? Säg det. Hur skulle det ens fungera? Någon bara dyker upp och läser upp någon ancient magic spell överför hennes röst i en flask. Låt som du har funderat en hel del på det här. Det var ett skämt. Ja, eller skämtade du? Kia har faktiskt varit med mig hela dagen, så det kan inte vara hon. Såklart inte. Hon tog det rakt från lilla sjöjungfrun. Men hur gjorde du, Pia? Jag åt gröt med banan och blåbär som mamma har plockat på landet. Tänk om de ställer in hela Lucia-tåget. Vad ska jag säga till mamma då? Eller min syster? Och hon kommer bli så besviken. Va? Du är helt lika misstänkt som alla andra. Misstänkt för vad? Lucias stulna röst. Är Lucias röst stulen? Oj, nej. Pia och Kia verkar inte bry sig. Och Kalle. Kalle har inte sagt någonting ännu. Har du pratat med honom? Vad ska fokusera på dig? Tänk om det var Lucia själv. Varför tror du det? Inte det jag i alla fall, men alla är ju misstänkta, eller hur? Nå, istället för att gå via Espan så gick jag via Stockas julfönster och kollade lite. Och... Det måste ju ta ont både psykiskt och fysiskt och socialt förstås. Tänk dig själv om du var i hennes situation och du ska sjunga inför en publik som är stor som halva Finlands befolkning. Liksom, och du har ingen röst. Så köpte jag en amolatte på Robert's Coffee. Ja, no, det var väl ungefär det. Kapten Svensk Finland. Ser den här bekant ut? Retorisk fråga. Det var den enda som blev kvar och jag antar att den är din. Du har nämligen inte syltmunka. Ha! Det betyder att du hatar lussekatter. Varför hatar du lussekatter, Alex? Låt höra. För jag kan inte äta lussekatter. Vad är för kärngås som inte kan äta lussekatter? Förlåt mig! Jag är allergisk mot saffran! Snälla, berätta inte något åt Lucia! Åh gud, nu får jag säkert sparken. Nu gick det så här att jag fick inte ut något av er. Och tiden började ta slut. Så vem var det? Nå, det var värt ett försök. Men oroa dig inte, Lucia. Jag hittar din röst. Ser du, jag kunde ju inte ge den tillbaka innan jag fått något att erkänna. Den skyldiga måste vara bråttom någonstans. Och därför lämnar rösten efter sig. Eller så var det här bara ett helt sika dåligt skämt av någon av er. Hoppsan. Nu fylls tusen brännvinsglas upp på vår mörka jord. Tusen, tusen höjas upp vid varje dukat bord. Tusen tack, världens bästa houseband. Ni är så otroligt sköna. Okej, nu förstår jag varför vissa saker var mer relevanta än de andra. Rosa, nu när du har fått se förhörerna, vem tror du att är skyldig? Åh, det är svårt alltså, verkligen. Jag vet, Peter är tydligen kär i Lucia. Mm. Och idag. Men jag tror inte det är han. Kalle var ju ganska lost den här dagen också, men han är inte skyldig, det är knappast alltså. Alex, stackaren, trodde att hon skulle få sparken för lussekattsallergi. Men nej, alltså jag vet inte. Det är så svårt att säga. De är mina kompisar liksom, så jag...
Jag förstår helt, men tack för din analys. Kapten Svenskfinland, det här är ju en tid sen och nu fick du se de här förhörerna igen. Fick du någon ny killer idea? Inte av förhör, men efter förhören. Mm. Det var en tärna som saknades. På riktigt? Vem då? Mm. Det var jag för hundramarks helvete. Till det man. Du som löser alla trubbel och seglar för utan vind, hur kunde du inte lösa det här? Du tar det rakt från hela sjöjungfrun. Det kan ju inte stämma. Kia, varför erkänner du så här ett år senare? Hur kunde du? Det var frågan om två röster. Två röster och jag borde ha blivit vald. Du skulle bli en fin Lucia i alla fall, det kan jag hålla med om. Klassisk svartsjuka. Jag borde ha anat det här. Nu har du fått din hämnd och också kredits för det. Känns det bättre? Nej, inte egentligen. Jag ville bara köra bara Lucia. Vad om vi ska gräva ner stridsexan? Och är det en chans att vara Lucia? Vad menar du? Champagnenämt har ju en publik på halva Finlands befolkning. Stämmer. Så, du kan sjunga att folk är right here. Right now. Seriöst? Det ska ju uppfylla mina drömmar. Mm. Alltså vilken fantastisk idé. Vad ska vi göra utan dig, kapten Svenskfinland? Ja, kapten Svenskfinland, du sa det själv. Jag läser alla trubbel. Alltså wow. Men före Kia tar scenen så du kan gå där och förbereda dig. Jag vill tacka dig, Rosa. Kiva att du var här. Kapten Svenskfinland, tusen tack för vår gemensamma tid på programmet. Och till sist så vill jag tacka våra tittare. Ha en riktigt trevlig Lucia-dag, god jul och gott nytt år. Och nu är det dags att se och höra på Champagnenämnds första officiella Lucia. Det är Kia! Sankta Lucia, ljus klara hägring, sprid i vår vinternatt glans av din fägring.